Alltså man vill nicka till några gånger, men man får ingen direkt gipsum eftersom det ligger så obekvämt liksom. Folk gråter och springer runt och liksom, det är helikoptrar och det var liksom militärfordon som fördes runt och det var så att, till och från. William Hansson är en av alla de som fått spendera natten på en fotbollsplan på brandhärjade Kos. Det var en kall natt. Det faktiskt har blåst in i kalla vindar som man har legat på en gräsplan och frusit och att det vill bara hämta en säng nu. Hundratals svenskar fick evakueras från sina hotell under måndagskvällen efter att det började brinna på den grekiska turistön. Resebolagen som Aftonbladet varit i kontakt med berättar att flera av dem som evakuerats nu har flyttats till nya boenden. Vi har fått informationen om att vi kommer att få ta oss tillbaka till hotellet. När vet vi inte. Såklart så prioriteras kvinnor och barn. Så att vi får se hur det blir. Men tillbaka till hotellet ser vi vad vi ska.